Hej allihopa, mitt namn är Robert och välkomna ska ni vara till ett nytt videoklipp. I det här videoklippet så är jag i ett av Skånes vackraste platser. Jag är i Söderåsens nationalpark. Ja, jag kommer få vlogga här, kommer bli kul i detta videoklipp, så ja, låt oss ha kul. Okej mina vänner, nu är jag här. Det är så vackert, verkligen. Okej, jag går över bron. Så, nu är jag mitt ute i nationalparken. Långt borta från busstationen. Okej, nu har jag kommit ännu längre in i nationalparken. Och nu är jag i den del av nationalparken där det inte är möjligt att komma i kontakt med omvärlden. Ja, just nu så kan jag inte ringa någon och jag kan inte heller använda internet. Ja, jag är mitt ute i naturen. Den här delen av Söderåsen är nu precis som att man ska överleva flera nätter utan social kontakt i och med att jag inte har tillgång till nätverk. Ja, mina vänner, jag ska gå åt höger mot Kopparhatten där jag får en riktigt vacker utsikt. Ja, mina vänner, jag är högt uppe nu. Ja, mina vänner, här är det verkligen vacker utsikt. Ja, hela vägen långt bort ditåt så har vi Småland. Ja, om molnen inte hade varit i närheten så hade jag haft en ännu vackrare utsikt. Och ännu vackrare hade även varit om jag hade haft en kikare med mig. Så nu var jag där och fick en ännu vackrare utsikt över Småland. Okej, nu är jag på väg till busshållsplatsen. Jag har haft det kul i Skånes vackraste plats och även ett av Sveriges vackraste. Ja, mina vänner, det är så vackert där också med det som liknar en mindre sjö. Men det är faktiskt en åd där nere. Okej, nu går jag ner för trapporna. Ja, det är en lång väg neråt. Okej, mina vänner, nu är jag på busshållsplatsen. Ja, jag har haft det kul i nationalparken. Det är 15:e året i rad som jag är i Söderåsens nationalpark. Men ändå, gilla, kommentera och dela detta videoklipp och prenumerera på min kanal. Och kolla in andra videoklipp på den här kanalen. Tack för att ni har kollat. Jag hoppas ni gillade det. Och vi ses i nästa videoklipp. Hej då, tummarna upp.